Stämningen mellan deltagarna och programledaren Peter Jihde verkar vara på topp även bakom scenen. Under en intervju med Jay så kommer Peter Jihde och skojar till det. Något som leder till snabba svar. Och, tidernas bästa låtskrivare enligt mig. Peter Jihde är ett riktigt svin. Han låter det aldrig vara i fred. Nej, alltså, han är en mobbare. Och det var därför du valde Nirvana? Ja, alltså det är en protest mot Peter Jihde. Jag ville göra någonting där jag slapp kompromissa. Det är en rätt så introvert låt på något sätt. Jag har snackat skit om dig som fan nu, i bara så du vet det. Peter Jihde som förgyllar vår intervjustund.